Hjärtligt välkomna Sparpodden. Ännu ett nytt avsnitt med mig Alexander. och Idag har jag med mig Peter Benson. Hallå, hallå. Hej. Tjena Alex. <laughs> hallå, hej. Tjena. <laughs> Många... Kul att vara här. <laughs> <Osser>. <laughs> ja. Du är ju en välbekant röst för våra Sparpodden-lyssnare. Det är kul att ha dig tillbaka. Det är jättekul att vara tillbaka Alex. Ja, tack. Uh, och vi, det här avsnittet är i uh, preferensernas anda. Mm. Uh, jag, jag har fått jättemycket frågor på senaste tid. Mycket tror jag beror på att det är lite skakigt på börsen. Eh, <ganska, skakigt> ganska skakigt. Och just preferensaktier får mycket frågor. Ja, ja Exakt, ja. för nu när börsen skakar kan man då se preferensaktier som lite mer säkra placeringar. Eh, och Jag tänker att det är det vi ska reda ut också mycket mer, för vi har ganska stort urval av mm. preferenser och det är svårt, eller dumt skulle jag säga också, att alla är lika varandra. Utan... Uh, the devil's in the detail. Mm. De är sjukt olika skulle jag säga. Exakt. Ja. Även fast alla heter preferensaktier i någon uh, variant. Ja. Så Jag tänker att det är det vi ska mm. försöka mm. reda ut här. Så att Den inledande mm. frågan blir ju uppenbart. Uh, what's your... Preference, mister. <laughs> Jaha, det var ju en väldigt öppen och svår fråga. Eh, men om vi ska snacka om preferensaktier. Vad är egentligen frågan Alex? <laughs> jag, jag var tvungen att säga preferens. <laughs> ah, okay. Det var väl egentligen En, en uh, dålig inledning. Jag blev, jag blev uh, lite ställd där. <laughs> eh. Men så här. Preferensaktier i ett nötskal. Det heter ju aktie, så är det en aktie? Eller vad är grejen? Det är en aktie som är ett lån som är en aktie som är ett lån skulle jag säga. Det är, det är verkligen en sån här sån uh, tulipanaros som är blita både och. Det är en aktie, liksom legalt och formellt och hej och hå. Men, men eh, som investerare så, så vill du tänka på det här som ett lån, för du får inte den här uppsidan som du har i aktier, ja. uh, utan du har istället preferens, det vill säga företräde till en utdelning och den är fast definierad och, och stiger i normalfallet aldrig. Utan den ligger fast. Så du kanske då har första king på sig vid 20 kronor utdelning per år så länge den här aktien finns. Ja, för det är ju så jag ofta förklarar det också. Det är ju en aktie som ligger bokfört under eget kapital. Yes. Men den är ju egentligen lån, alltså externa skulder i balans. Den är ju inte det i balansräkningen, men man borde se på det. Ja. Jag tror man ska Jag tänka man på att, det. att de, de finns till för att just vara det här hybridinstrumentet. Det är en hybrid mellan eget kapital och lån. Ja. För att, för, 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 eh, varför ger man ut preferensaktier? Jo, ofta är det så att du har stamaktieägare som vill öka belåningen, men inte tycker att de får någon bra villkor av banken och banken kanske inte vill ge dem mer lån. eller någonting sånt där. Då är man ut preferensaktier, som för stamaktieägarna, de vanliga aktieägarna, så blir det här ett slags lån, för man vet att jag behöver bara betala den här räntan och sen får jag hela vinsten utöver det. Just det. Ungefär som ett banklån. Ja. Men för, bank, för bankerna som sitter på andra sidan, de tycker det här, ja, men det här är inte bra. Nu kommer det in mer eget kapital i bolaget. Precis, så, så de kan låna ännu mer. För Banken tycker att det är eget kapital och de vanliga stamaktieägarna tycker att det är lån och vi som preferensaktieägare och VD, ja, vad, vad tycker vi? Ja, det är ju så man ofta förklarar det. Ja. Alltså, varför ett bolag ger ut det, det är för att stärka balansräkningen mm. så man kan låna mer. Fattar inte banken det? Eh, jo, banken fattar det här. Det, det, det är svårare snarare, vad är det preferensaktieägarna inte fattar? Ja, okay. för, för grejen är så här, lån är ju aldrig ett problem när det går bra eller ganska bra. Nej. utan lån är ett problem när det går dåligt. Och Banken sitter hela dagarna och funderar på vad händer om det går dåligt. De är experter på att tänka vad är, glaset är halvtomt, det här blir problem, vad händer då? För de ska alltid skydda sin, sin, sin lån. sitt lån. Får de 1 procent i kreditförluster så är det super, super, super mycket. Eh, så de tänker bara på nersidan. Och i, i, I goda tider så struntar de lite grann i vad som händer. Då är det okej okay att man delar gör den här utdelningen till preferensaktieägarna. Men i dåliga tider, då vet man att man kan kräva av aktieägarna, att de stryper den här utdelningen. Mm. Och då, då, då går det här från att vara en räntebetalande, obligationsliknande investering till att bli någonting som, som inte har någon utbetalning och då är det väldigt oklart vad det är värt. Ja, för mig då, som eventuell investerare blir det ju värdelöst. Eller det, kan ja, ju bli. det, ja, det kan ju bli det och du, då får du bara gå och hålla tummarna och hoppas på att de återupptar utdelningen. För eh, det, det är ju delade meningar om eh, värdet av preferensaktier. Det finns ju en hel del eh, skeptiker. skeptiker ja. exakt. Ja. Eh, Benjamin Graham och Warren Buffett med flera, som är eh, väldigt skeptiska. Man hör ju ofta att det är liksom sämsta av båda världar. Ja. Du, du är aktieägare, men får inte ta del av uppgången. utan Du har liksom en begränsad uppsida, men om det liksom ja. knäts så dig ja. man, man stryper. Exakt, så i medgång så får du betalt som en, som en långivare och i motgång så tar du lika mycket risk som en aktieägare. Ja. Det är nidbilden av de här preferensaktierna. Och Med det i bakhuvudet, för det är ju ingenting nytt. Preferensaktier har ju existerat till och från mm. i historien. Och det är inget svenskt fenomen på det sättet heller. Utan... Det var superstort i USA. Jag tror att innan Wall Street-kraschen och där kring, då var det en tredjedel av alla aktier var preferensaktier. Tror jag. Wall I Street som i 30-talet? Ja, 30 30-talet, ja, exakt. Så det var en superstor företeelse. Nästan alla sådana här järnvägsbolag och, och energibolag och, och stora företag de tryckte ut lite preferensaktier för säkerhets skull. Mm. Och Sen så, så försvann det här med tiden för att det visade sig då... Man ansåg under en lång period att det här var himla dåligt. Ja. Och det kanske ligger någonting i den historien. Mm. Eh, vi får se om vi kan återkomma till det. Det finns nog en anledning att de har vuxit fram nu. Vi har inte lågt utan också konstant fallande ränteläge, eller haft det nu i 30 år. Och Det här gynnar ju klart preferensaktier. Att räntan faller för då ser ju de här attraktiva ut. Mm. Nu vet jag inte ränteläget, vad det var under 30-talet, men jag vet ju att liksom efter krigstid, då har vi haft en tillväxttid. Mm. Då är det klart att då är det inte är gynnsamt att ha preferensaktier som bara har en stående Nej, För investeraren är det antagligen inte så gynnsamt. Nej. Uh, och, och, jag tror att det är den här tjejen, Tina, som ligger bakom. Uh, there is no alternative. Exakt, förkortningen there is no alternative. Det vill säga, räntan är så låg överallt så att alla söker sig till avkastning och Tina är den här förkortningen för den jakten. Liksom. Ja. och då kommer preferensaktier in och ser himla trevligt ut med kanske en 7% säger vi, procentst ja. då, i en en säker utdelning. Ja, och det är det vi får fråga ja. reda ut om det är så trevligt. För det är, Spontant så är det inte helt fel att få 7%. Nej, det är, det är fantastiskt. fantastiskt. Eh, men man behöver ha koll på eventuella styrkor och svagheter mm. i den specifika. För om vi, om vi någonstans målar upp bilden av dem jag vet inte hur många finns det nu? 40-30? Drygt, drygt 30. Faktum är att det kom in en härom, veckan som heter Ag äh, Aros Bostad, en bostadsutvecklare. Ja. Men sen försvann faktiskt en preferensaktie och det händer inte varje dag. Och det var ju en av de mer kända, nämligen SAS-Pref. Ah. De hade en preferensaktie som de gav ut när de var, var klämda vid ett tillfälle. Ja. Men den löste de in nu, för nu är de lite mer på grön kvist. Och Det där är ju drömscenariot mm. för både stamaktieägarna och preferensaktieägarna. Eh, aktieägarna. Har man ägt SAS preferensen Jag tror själv att jag ägt den ett, mm. ett tag faktiskt. Jag har pratat mycket om den här i podden faktiskt, ja. genom åren. Så att det är nog... För den har ju varit väldigt lönsam och nu när vi har liksom ett slut på det kapitlet så kan vi verkligen summera och säga att det där gav en god avkastning. Mm. Den var ju faktiskt stigande utdelning. Vi på Börsplus då, vi, de, de har dragit igång någonting som vi kallar för PREF-guiden. som är en, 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 en en liten undersida där prenumeranter kan se alla preferensaktier som finns, alla villkor, allt man egentligen behöver veta som en snapshot. Liksom. Och då skiljer vi på eviga preferensaktier, som alltså har evig löptid och sådana som sannolikt kommer att lösas in. Och då kan de ju re, man re, um, Eh, villkoren sätts i bolagsordningen. Så Man läser bolagsordningen och den är sällan mer än en eller två sidor, eller kanske tre. Och man kommer åt den in med Google. Ja, Den finns ja. alltid på hemsidorna. SAS bolagsordning. Exakt. Iniro bolagsordning. Exakt, exakt. Bolagsordningen det kan vara lite stolpigt skriven, men det är inte speciellt svårt egentligen. Så då har du på kanske två sidor alla villkor du behöver veta. Och Då är det så att ibland så bygger de in villkor, antingen att utdelningen stiger eller att inlösenpriset sjunker, som gör att man kan räkna ut att det är väldigt, väldigt gynnsamt för stamaktieägarna vid någon tidpunkt att lösa in de här. Mm. Antingen att det blir en piska eller att det blir en morot. Mm. Men att det finns ett starkt instrument för dem att lösa in de här och inte låta dem leva vidare. Och Då blir de vad vi kallar då icke-eviga. Alltså Då, då kommer det, då det sannolikt att de kommer lösas in och de har en slags löptid. Och Det var SAS, en sådan ja. lång utvikning. Men i grund och botten borde det inte finnas någon form av slutdatum, eller är de eviga i Ja, de, är lika, de är lika eviga som ah, okay. och, och Allt här på jorden, vad vi vet, <laughs> människor, eh, biologiska varelser, men även juridiska personer, brukar ju födas, leva och sedan dö. Just det. Eh, det är väl bara Stora som har 800 års historik. Ja. Men de flesta brukar ju liksom pika någonstans. Så, så att de har inget <laughs> slutdatum, precis som Ja, Det är intressant. Stora det, det är ju väldigt häftig historia. Ja, det 1200-talet, ja, förgrunden ja. till det. Ja, exakt. Och, och sen så i Japan. Nu spårar vi ur här. I Japan finns det flera börshanterade bolag som har funnits sedan medeltiden också. Oj! Någon sån ja. här, typ, <laughs> något liksom hantverksorienterat som sedan har funnits kvar i generationer. Ja. Och sånt Jag har eh, jobbat på Nordnet i fyra år nu. Ja. Och Det är bara så här, man kan, man kan, man kan det är lite kortare än 800. <laughs> <laughs> Nej, 100, över liksom 800 års tid. Mm. Förändringarna som har skett. Ja, helt otroligt. Hur liksom, nu spårar vi, ja, nu spår vi men, men De är eviga eh, i den sens. ja eh, att, Vi får väl se liksom, om det inte händer någonting för bolaget. Men har det alltid varit grundtanken? För jag tänker ändå att det är ett lån. Ja, men det är ju inte ett lån. Utan, Nej, okay. utan tricket, reptricket här är ju att Man får ju mer man kan få preferensinvesterarna att se på det här som ett lån, desto lägre ränta behöver man betala. Ju mer man, man får dem att tänka att det här är eget kapital med hög risk, desto högre ränta måste man betala. Så därför, vi, vi sorterar de här preferensaktierna på, på, på vår börs plus Vi sorterar dem efter direktavkastning och, och i toppen, alltså med lägst direktavkastning, då har vi sådana här som det är väldigt mycket lånekänsla på. de här. Det är både som Sagax, Fastpartner, Hemfosa. Då är direktavkastningen under 6 procent och där någonstans så ligger det då en förväntan att det här ska inte vara superriskabelt. Nej. Det är klart, det är ju riskabelt. Du får inte 5 gratis, men, men, men det är ändå... Men sen så längre ner, då kan du få på 10 och då är det ju, borde det åtminstone vara uppenbart för alla att det här är förenat med en rätt stor risk. Ja, för det behöver man ha superklart för sig mm. att det här är inte en säker placering, utan det här är en aktie. Den kan ju fortfarande stiga och falla ja, i pris. Ja. Och, och Den kan vara lika varierande i risk som en aktie, det vill säga att eh, bolag, ett visst bolag har låg risk och ett annat bolag har hög risk. Och, och Man kan inte säga bara för att det är en aktie så, så kan man inte uttala sig så värst mycket om eh, varken risknivå eller potential, för det är ju vansinnigt olika helt enkelt. Ja. Eh, och lite så är det med preferensaktierna, även om de har det här gemensamma att det man jagar efter är förmågan att alltid betala ut den här utdelningen. Ja. Och... Ja, men för, för I slutändan, det kokar ner till mig som investerare, Och om jag, vill, om jag ser att det finns en plats i portföljen. Jag har inga preferensaktier personligen idag. Har du haft? Jag har haft genom åren, ja. men då har det varit... Jag tror att senaste gången jag ägde preferensaktier kanske var 2015, 2016. Mm. För Då var det fortfarande ganska tydligt att ränteläget är lågt och det kanske till och med skulle fortsätta falla. Nu börjar jag känna att nu har vi nått någon form av eventuell botten. Mm. Sen, det har vi ja, sagt några ja. gånger. Uh, men det här kommer ju inte gynna preferensaktier om räntan stiger. Nej. Va, hu, hur kommer det sig? Varför gynnar det inte? Eh, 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 därför att alla ränteinvesteringar ska jämföras med andra ränteinvesteringar mm. och eh, skulle du komma ett läge där du på en, en statlig obligation kan få, sig vid 4-5 procent. Då kommer det inte kännas attraktivt att stoppa in pengarna i, i ett fastighetsbolag som ger kanske 6 procent. Du, du, det är två saker som styr här. Dels liksom basräntenivån i samhället och då ska vi titta på den långa räntan. Ja. Alltså hur, hur dyrt eller billigt är det för svenska staten att låna på 10 år? Egentligen borde vi mäta 20-30 år. Borde vi borde mäta på så lång tid det bara går för de här preferensaktierna som är då eviga, situationstecken. för vi ska inte förvänta oss att bolaget löser in dem. Eh, så att, hur, hur, hur låg eller hög är det den långa räntan? Och, och nu är den typ ingenting, men den kan ju snabbt bli 3-4 procent. Ja. Och det är det vi ser i USA nu, att den har gått från eh, kanske neråt 2 procent och nu är den uppe klart över 3. Ja. Eller liksom håller på där runt 3. Ja, för Då blir det alltid en utvärderingsfråga. När ränteläget, alltså säger reporäntan, ja. det allmänna ränteläget, stiger, då ges det ut nya obligationer som är då attraktiva och då behöver man Fundera som investerare. Är det värt att ta risken eller kommer jag flytta mitt kapital in i de här ränteplaceringarna? Ja. Obligation. Och då faller ju aktien. Ja. Och ju längre löptid du har på sådana här saker, alltså, och, ja. och, och evigt är ju en väldigt lång löptid, längre så blir det inte, ja. eh, desto mer räntekänsliga är de. Kan man säga. Men alltså, om det är någonting som ska lösas in nästa år, då spelar inte räntan så himla stor roll. Ja, för du vet ju slutdatumet. Ja, jag Var vet slutdatumet. Det är viktigt det. att jag får tillbaka eh, huvudpengen så att säga. Ja. Och, och räntan på vägen är inte döviktig, liksom. Ja. Jag tror att det var det, nu när jag tänker efter, som var min anledning till varför jag ägde SAS preferensen. Mm. För jag visste att den skulle ju lösas in, eller högst troligt, ja. i och med att den hade en stigande utdelning. Så det fanns en ja, morot där. Ja, exakt. Men jag är ju ägt också ganska mycket till och från. Eh, den var ju eh, tidvis väldigt lågt värderad för att man var orolig för att de aldrig skulle kunna lösa in den. Exakt. Men, var men, men då var det inte så att säga, problem med villkoren, utan då var det problemet att SAS inte hade pengarna. Liksom. Mm. Men de här eviga, som de flesta är nu, då, mm. är ju väldigt räntekänsliga. Ja. Så det är en viss uppförsbacke man eventuellt har att jobba med. Ja. Sen kan man göra en bedömning om nu ränteläget kommer att stiga så snabbt eller inte, och hur mycket det faktiskt kommer att stiga. Mm. Så Det är ju en sån här riskfaktor man behöver ha med sig. Mm. När vi värderar de här, då skulle jag tänka så här. att man har eh, I den enklaste formen, då är det bara två komponenter. Vad är den långa räntan? Eh, i samhället eller för staten. Och sen hur mycket riskpremie ska man ha för den här typen av, av eh, preferensaktier, den här typen av bolag. Eh, och och eh, Så summerar man ihop dem där och, och, och ser om det ser attraktivt ut jämfört med vad, vad, eh, vad marknaden erbjuder. Och Om marknaden erbjuder, sig vi 7 eh, och om man då tänker sig att riskpremien kanske ska vara 5 säger vi för skojs skull, ja, då är ju det här okej okay, så länge den långa räntan är under 2 Ja. Fan, det låter så enkelt. nu. Det, bara... det låter så enkelt, eller hur? Så är det är bara ut och köpa? Nej, men... <laughs> Nej, men för Det är just den här riskpremiebedömningen som kanske den privata investeraren inte alltid har 100% koll på. Det är en... Då eh... ju Referensguiden som ni ja. visade Börsplus är ju en hjälp i etern. Ja, precis. Och vi vi, vi förfäktar väl att man ska tänka på det här ja. på samma sätt som, som vanliga aktier. Det vill säga, man ska inte lura sig och, och acceptera för låg riskpremie. För en del kanske sitter och jämför med något sånt här bankkonto eh, med insättningsgaranti där de får 1 i bästa fall. Mm. Eh, och Det är fel jämförelse. Utan Du ska jämföra med någonting som har mycket mer risk, som en vanlig aktie. Ja. Eh. Och vi kommer återkomma lite till den där riskpremien, mm. för den är ju lite nyckelfaktorn i vilka eventuellt man ska mm. välja här. Men någonting... Det är ganska intressant att bara utvärdera att de flesta av preferensaktierna idag är ju antingen ett fastighetsbolag eller en bostadsutvecklare. Ja. Den gemensamma faktorn är ju fastighet bostadsmarknad. Ja, Just det. Hur kommer det sig? Att, ja, det för, finns... för mig är det så här, antingen är det... Ett krisbolag ja. som ger ut preferensaktier, alltså man har problem i bolaget, mm. uh, det, det sinar i kassan, man behöver få till en bra balansräkning mm. för att kunna låna. Då ger man ut preferensaktier. A.k.a. SAS, Eniro, mm. finns några fler exempel. Ja, precis. Eller så är det liksom fastighetsmarknaden. Ja, men, jag skulle säga att bakgrunden är alltid nästan att det är bolag med stora kapitalbehov. Det är den röda tråden. Mm. Och fastigheter det kostar mycket pengar och, och det, det är liksom kapitaltung verksamhet och då är det logiskt att tänka jättemycket på finansieringen och vara så kring som med finansiering och banklån och ska preferensaktier ska ha någon annan typ av obligation kanske och så vidare. Så Då blir preferensaktier liksom en, en, ett, ett logiskt verktyg i verktygslådan att använda för bolagen. Eh, och Sagax var först ut med det här 2006 och sedan dess finns det nu liksom då över 30 preferensaktier i Stockholm. Och Det är mycket fastighetsbolag just för att de är kapitalintensiva Först ut, alltså först ut i den här omgången? I den här omgången, i den här vevan. exakt. Ja. För det det gick, var decennier, säkert 50 år, där det inte fanns några preferensaktier. En annan grej med fastighetsbolag, som, man, som, man, som är viktig att veta, det är ju att de i normalfallet inte betalar någon skatt. Hallå? Just Magdalena det. Andersson, hör du det här? <laughs> <laughs> Nej, men det är ganska bisarrt egentligen. Att hela sam svenska samhället bygger på att vi betalar ganska mycket skatt. Men just fastighetsbolagen de har olika avskrivningsregler och andra saker som gör att de nästan aldrig betalar skatt. Och grejen med, med... En, parentes där. Ja. Kommer inte det här att förändras i viss mån? Jo, Jag... kanske. kanske. Eh, efter årsskiftet. Det är väl nya Redovisningsregler för fastighetsbolagen. Nu är jag inte så påläst. På ja, det. Men det, det kommer ändras, men om vi backar bara bandet till det här. historiskt. Varför, ja, det. varför är fastighetsbolag inne på det här? Jo, för de betalar ingen skatt. För en grej med preferensaktier är att det är en aktie, det är en utdelning. Utdelningen är inte avdragsgill för bolaget. Så att Har du en skattesits där du betalar mycket skatt, då är det extra dyrt att ge en preferensaktieutdelning i jämförelse med att betala ett banklån med en ränta som du får dra av. Mm. Så att Det är det historiska skälet till att fastighetsbolag har varit extra pigga på preffar. För att de har, de har inte haft någon skattesituation egentligen att fundera på. Nej. Och Samma sak är med bostadsutvecklarna. för De tjänar de ju inte pengar på vanligt sätt, att du tillverkar någonting och sen så säljer du och sen så får du en vinst och så skattar du vinsten. Utan de, de, de gör ju de här bostadsrättsprojekten i bolag som man sedan säljer bolaget. och Bolagsförsäljningar i skattefria i Sverige. Så att bostadsutvecklare har inte heller haft någon skatte belastning att tala om Nej. och då är det också logiskt med preferensaktier. Eh, och den tredje kategorin då, det är de här andra som av olika skäl anser sig behöva mycket pengar. Så Vi har tre branscher på Börsplus, det är fastigheter, bostadsutvecklare och den trevliga branschen övrigt. Ja. Eh, och där har <laughs> som vi... jag vill kalla för lite men ja, Där vill jag right. ha en distinktion, för att i övrigt har vi då sådana här som av olika skäl vill finansiera någonting, kanske ett stort förvärv. Mm. Man kanske är ett SAS som behöver Gör en stor emission eller en IRO eller sådana saker. Men när de gör själva emissionen, då är de sällan ett krisbolag. Men sen brukar de ofta... De löper en stor risk att bli ett krisbolag och de kanske halkat dit. Så att vi har då några som är krisklassade och flera av dem är bostadsutvecklare till exempel, som har då eh, stått på öronen. Okej, okay, men... Eh... Och de har blivit krisbolag. Ja. Med kris det kanske, att ta i lite, men det finns ett uppenbart behov av att kapital. Ja, de är överbelånade kan man väl säga. Jo, det är det som ja. jag menar. Jag, jag kommer ju mycket väl ihåg när ja. Niro gav ut sina preferenser. Mm. Andra omgången, eller vad det nu var, eller om det var första jag kommer ihåg. Mm. Men då var det ju så här, nästan 11 procent direktavkastning. Mm. Låter ju väldigt smaskigt och lockande. Tänk att få en årlig avkastning ja. på 11 procent. Garanterat. Just det. Exakt. Situationstecken. Och alla de som ger ut sådana här då väldigt frestande, Eh, kommer med sådana erbjudanden. De är ju nästan de här karaktär, alltid de här karaktärerna att man tänker sig att de kommer lösa in dem. Att, att, att det finns ett en, en datum då det kommer att vara attraktivt för bolaget att lösa in dem om de kan. Mm. Så SAS var på det sättet. Enir var på det sättet. Swedbank hade en prefax en gång i tiden. Just det. Eh, den var inte riktigt likadant Ratos hade en prefax en gång i tiden, som också hade en inlösen eh, mekanik i sig. Var inte Swedbank så den konverterades? Konvertibel? Jo, ja, exakt. exakt. Men, men det fanns en liten, en liten twist på det där som gjorde ja. att den var liksom lite bättre, lite säkrare än den vanliga. Ja. Ähm. Men, men ta liksom, om vi tar SAS och Eniro som två exempel. Mm. För SAS blev ju en fantastisk investering, medan Eniro Katastrof. katastrof. Uh -huh. och inget av bolagen var ju väl i kris under tiden. Men det var ju ja, men de var var ju halv, halv i, de ja. behövde pengar kort ja. Äh, och för Bankerna tyckte kanske att det, hade räkt, det räckte med pengar från dem. Ja. <laughs> så då var det så här, då, då är det tomt. Då, då får man... ja. Det här blir ju någonstans sista ledet. Ja, sista eller näst sista eller någonting sånt. Där. det finns, ja. är ett fint exempel. På, det, man kan ju alltid, alltid, så att säga, dra ner byxorna en gång till, höll på så att säga. Men, <laughs> men, men det blir ju grisigare och grisigare liksom. <laughs> <laughs> ja. Ja. Uh, Exakt. Niro har ju ställt in sin utdelning för ett bra tag sedan och då kraschar ju de här instrumenten ihop fullständigt. Ja. Så, att, så att skulle Eniro återuppta sin utdelning, vilket jag är nästan helt hundratusen procent säker på att de inte kommer, då, men då skulle de i varje fall ge 50 procents direktavkastning. Det låter ju frestande. Det är väldigt frestande till <laughs> dagens aktiekurs. Exakt. Eh, men det är ju om ifall att Ja, liksom, och, med, öppnar sig och... och grisar kan flyga och massa <laughs> andra saker. Ja. Eh, så det är den extrema inneboende risken som man kanske missar. När man, eh, eller när man missar inte den, men man är nog ganska medveten om man men det. Man underskattar på... den kanske. Ja, man underskattar den. Ja. Och, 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 och köper man de här så har man åtminstone trott att man har gjort en analys om att det här inte är så farligt. Varje fall. Ja. Men eh, det är klart att det finns. Nu har vi pratat väldigt mycket om mm. och den potentiella risken. Det är för att uppsidan är så tråkig. Man vet ju precis vad man får. Ja, den är ju det. Du, du får en utdelning, men det som är lite frestande, det är klart att det är ju en ganska god direktavkastning. Mm. Du, du har ju några från 5-6 procent mm. och sen en del som är fortfarande i relativt bra zon upp till en 7-8 mm. Och Du får den ofta kvartalsvis, mm. vilket är också lite lockande. Och Du kan ju, om du vill vara lite kreativ, bygga en portfölj där du i princip kan få månadsvis mm genom att ha ett gäng olika preferensaktier som har olika kvartalsskiften. Och det här är väldigt populärt idag, att bygga mm. sin lilla kassaportfölj. Just det. Som eh, spottar ut lite pengar varje månad. Och, och Jag säger inte att eh, det är fel att ha preferensaktier i det nej. syftet. Absolut utan inte. Det kan ju finnas ja. för den som vill ha den här typen av liksom, stabilt mm. kassaflöde till portföljen. Absolut. Och Tittar man i ägarlistan så är det ju Tittar man på lite större ägare i preferensaktier, då är det ju ganska mycket såna här stiftelser, små institutioner, ganska ofta sådana här som kanske inte har en jättestor stab av förvaltare och analytiker. och så där, utan De kanske bara är en liten kommitté och så, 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 ganska ofta har de liksom krav på sig att, att vi, måste, vi måste avkasta 5 procent liksom, i medgång och motgång för vi vill ge ut något stipendium eller ja, där Och Då är det ju väldigt frestande med de här då inom situationstecken säkra papperna. Liksom. Ja. Några andra som gillar de här har ju varit hedgefonder. För att hedgefonder, de premieras ju på stabilitet. Just det. Så att, så att eh, om du är hedgefond och, och trycker in pengar i det här, så länge det går någorlunda för de här bolagen så kommer du få, då, säger vi, 7 mm. och, och det kommer ju i hedgefondvärlden se ut som att du är ett geni. För att det är stabil och jämn avkastning och absolut avkastning. Ja, man vill, man vill inte ha extremt stark, utan stabilt ja. över nollan hela ja, exakt. tiden. Exakt. För, då, för det är, men då har vi det här, hedgen i hedgefond, att det ska kännas ja. som en trygg investering. Ja, just det. Eh, så, att, så att hedgefonder och, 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 och små institutioner och stiftelser, de brukar gilla det här. Ja. Eh, och privatpersoner. Så att, klart, det finns eh, ett behov och ett syfte för det. Annars har mm. det inte funnits 30 stycken på Nej. börsen, men eh, eh, Alltså jag har dem inte personligen i min portfölj av motiveringen att jag inte är så beroende av det där stabila kassaflödet Nej. i min portfölj. Och, och Jag ser ändå högre potential att äga stamaktier. Mm. På lång sikt är det ju uppenbart, men du har ju ingen vinsttillväxt mm. i, i en preferens. Utan Vill du vara med på bolagets resa, då är det stamaktierna du behöver äga. Säg att du har gjort världens bästa analys av ett bolag och det bästa du kan få är 6 avkastning. Ganska snopet. Det känns ganska snopet. <laughs> så, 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 det, det är väl lite det som är att preferensaktier är på något sätt den här, liksom, en liten parkeringsplats, en, en, litet, en, litet, en litet skyddat hörn där du kanske känner dig någorlunda... Eh, du behöver inte fundera så mycket varje kvartal för hur det går för de här bolagen, utan det tuffar på. Liksom. Ja. Det man behöver utvärdera när man analyserar dem är ju... Vad, vad, Skuldsättningen, hur belåningsvärdet, ja. den kan jag tycka är ganska viktig och den belyser ni också. Ja. Alltså hur mycket av totala eh, bolagsvärdet, eller EV eh, kollar ni på? Va? Ja, precis. Och Det blir alltså börsvärde plus nettoskulden. Ja. Eh, och, det här är ett egen egenpåhittat nyckeltal som vi kallar då för belåningsvärde, innan situationstecken. Eh, och där då vi då tittar på börsvärdet för stamaktierna, och sen så nettoskulden och sen så sen preferensaktiernas kapital. De tre är liksom eh, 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 bolagsvärdet. Alltså, hur mycket värderas det här bolaget till om man frågar alla olika intressenter, det vill säga banken, preferensaktieägarna och aktieägarna. Och Frågar vad tycker ni att det här bolaget är värt? Ja. Då är det det här som är värdet. Och, så, och då, hur, mycket av den eller hur mycket av det värdet är belånat, eh, sett ur eh, Eh, stamaktieägarnas synpunkt, alltså inklusive skulder, inklusive preferensaktier. Hur mycket belåning har man tryckt upp här? Liksom? Mm. Är du med? Ja, absolut. Så det är en liksom förfining av det klassiska Enterprise Value? Ja, det kan du säga. Du, du, Eller du, det är, ju, det är ju samma som Enterprise Value. Det är samma som Enterprise Value, fast du kolla på hur mycket är det belånat. Ja. Eh, och då, då har vi liksom siffror på att en högt belånat kanske är så här 70 ja. vilket är ganska högt belånat. Fastigheter normalt sett nu för tiden brukar man belåna kanske till 50 och så har många då lite preferenskapital ovanpå det där, så då kanske de är uppe i 70. Och Då kan man tänka som preferensaktieägare att, att eh, faller värdena ner mot, eh, från 100 ner till 70, då börjar vi sitta riktigt illa till. Mm. Faller de 10 då är vi nog ganska okej. Okay. Ja. Faller de 20 då börjar man behöva fundera lite på saker och ting. Men faller de under mer än 30 procent, då är vi riktigt illa ute. Just det. För då, då, då har man en känsla för här belåningsvärdet. Då, då börjar skuld jobba mot en. Ja, Skulden liksom, har liksom ätit upp stamägarnas del och de är inne och äter nu på vår del av kapitalet. Ja. Och, och Då händer någonting som jag tycker är vansinnigt intressant. Jag tycker preffar är superintressant. Ibland som investering, men alltid som liksom studieobjekt. för att Det finns en sån här spännande intressekonflikt mellan stamaktieägarna och ja. och, eh. och det är ju så preferensaktieägarna. Om vi jämför med obligationer eller banklån, då finns det ju alltid ett, ett, ett avtal. Ett tjockt jäkla avtal som massvis av jurister har tagit fram med supernoggranna villkor för vad som händer om ditt och dutt och datt. Och datum när det ska återbetalas och vad händer om det inte återbetalas. och sådär. Eh där man har reglerat alla typer av situationer. Men med, med, med preferensaktier så finns det inte de här avtalen, utan det är lite mer så här. Eh, finns det pengar så ska vi dela ut dem. Eh, och se till så att preferensaktieägarna har företräde. Ja. Men ingen definierar vad menar vi med finns det pengar? Vad händer om vi inte delar ut? Eh, det finns definierat vad som händer, men, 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 men intressekonflikten hanteras inte. Så att, det har vi sett flera exempel på, då, att, att när det börjar gå, gå, gå dåligt då gör stamaktieägarna saker som är jättedåliga för preferensaktieägarna. Basically bara stryper? Ja, striper. och, och, och preffägarna kan inte sätta någonting emot. Medan obligationer de kan ju typ, menar, skicka in det här till Kronofogden i slutändan. Försätta bolaget i konkurser och såna här saker. Men det, det, den möjligheten finns inte för preffägarna. De är liksom rättslösa. Det, och Det gör ju att man har en väldigt utsatt position. Ja. Sen då, motiverar man, eller anledningen är för att väldigt ofta är det samma individer som sitter på båda stolarna. Ja. För det är ofta stamaktieägarna man kollar. Hej, nu gör vi en ny mission av preferensaktier. Exakt. Det är ganska nice om ni kunde ja. putta in lite pengar. Och som börsnoterat bolag så, så kanske man har en, en synlig huvudägare. Man litar på den personen. Ja. Och, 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 och det finns liksom skyddsinstrument av förtroendekaraktär. Mm. som kan vara väldigt starka. Men i de här formella möjligheterna finns. Men det inte. ner till liksom, detaljerna så är den liksom, risk. Ja. Och ett jättebra exempel på det kom faktiskt för inte så länge sedan och Det är det här Os Hemfosa. Ja, ah, okay. ah, Oskar kan vi ta också. Oskar också. Men kan kan Hemfosa, den ja. är intressant. Nu har de ju avknoppat Nyfosa. Exakt. Vilket var ju en väldigt lönsam del. Ja. Och för då preferensaktieägarna försvinner det ganska mycket säkerhet. exakt, Exakt. Så, att, så att om, du, om vi tar en liknelse, säg att du har varit en bank och lånat ut pengar till, till din lägenhet Alex. Ja. Eh, och, och sen så säger du, nej, men nu, styck, nu, nu delar jag den här lägenheten i två, från, från en trea till en två och en etta. Du ja, fattar. Ja. Eh, och banken får bara vara med på den ena lägenheten och den andra har de ingen säkerhet i. Just det. det är jättedåligt. Ja. Eh, och Det är det som händer här. Att man knoppar av en del som bara seglar iväg. Och, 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 så Här var det liksom då många miljarder i eget kapital som preferensaktieägarna inte längre hade någon claim på. så att mm. säga. De hade inte längre någon, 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 någon rätt att begära utdelning från de kassaflödena som kom från då många miljarder i eget kapital. Men hur motiverade man det? då för... Typ inte alls. Nej. Nej. <laughs> man bara gjorde det. Ja. Och, och vi pratade med, med bolaget och de sa att det, det var inga synpunkter på bolagsstämman. Nej. Men to be fair, preferensaktieägarna får inte alltid rösta, eller väldigt sällan. Ja, De får ju alltid vara med på stämman och de får ja. alltid rösta, men de, de har ju bara en tiondels röst och ofta finns det många fler stamaktier så att de är liksom helt chanslösa. Ja. Eh. Och Sen är det ju, än en, en gång, ofta är det samma personer som äger lite av båda. Så kan det vara. Men det, eh, vara. Men det där är ju då en ganska stor inneboende risk i ja. Hemfosa preferensaktie, som den ser ut nu. Fast rent konceptuellt så kan ju det här hända i alla bolag och vi har ja. sett tidigare ett bolag som heter Sdiptech som hette Serendipity förut, där de knoppade av en, en, en portfölj av innehav eh, som bara var liksom bye, bye. Eh, de kan ni som preferensaktieägare, ni, ni har inget längre att, att göra med den här portföljen. Mm. Eh, och det var lite, såhär, lite klagomål, men, men det, är bara, det seglar ju vidare och folk glömmer det där ungefär. Ja. Eh, men om vi tar då Hemfoset som är brinnande aktuellt. Ja. Nu har man väl inte annonserat mig veteligen, i preferensakten att man kommer att strypa utdelningen? Nej, nej absolut inte. Det, men, det är fortfarande ett starkt bolag på alla ja. sätt. Så, så det är, men det är en del av styrkan som försvann bort. Ja. He Hemfosa är i vår lista så är det den tredje bästa i någon situationstecken, preferensaktien sett till låg direktavkastning. Okay. Bästa, det vill säga sämst avkastning, men alltså, den skattas uppenbarligen som väldigt låg risk. Ja. Trots den här avknoppningen. Men, men det där behöver man ha med sig, för det sker emellanåt. De här, eh, justeringarna av grundläggande bolaget. Ja, ja. Och Som preferensaktieägare så är det ju liksom... Du utvärderar ju risken. Mm. Risken att de inte kan betala min utdelning. Mm, just det. Och det, för det behöver de ju ha någonting som är rörelsedrivande. Mm. Som just det. Exakt, exakt. Och jag tror, jag tror att det är förklaringen i hemfosa här, att det var ett så starkt bolag att man kände väl att som preferensägare kanske att, ja, men här går jag från superstarkt till jättestarkt och jag orkar inte riktigt bråka om det. Nej. <laughs> ja men lite så här. <laughs> okay. Man är, man är uppe på en nivå där man ändå känner sig ganska trygg. Hade man varit närmare nivåer där man börjar känna sig orolig, då hade man kanske höjt rösten lite. Mm. men det finns även an... Vi tog upp Oscar, det är ett annat exempel på hur, hur, hur man kan bli snopen som prefägare. Det var i och för sig marknadens fel, tycker jag. för marknaden hade då dumt nog handlat upp en preffaktie långt över inlösenkursen. Varpå Oscar tyckte att det här betyder att du kan trycka nya preferensaktier till bättre villkor. Så jag löser in de här gamla eh, och, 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 och byter ut dem mot nya till bättre villkor, mm. Var på de gamla åkte på en ganska rejäl kursförlust. Ja. Och det var ju helt så att säga by the book, men, men lite snoppet. Ja. Och de fick ganska mycket kritik för det där. Det, det här var några år sedan nu och, och, och så. Ja, eh, men likväl. Det här är ju name of the game ja. när man är inne i preferensaktier. Ja. För det är ju den inneboende eh, risken och fighten mellan stam och prefägare. Många lyfter ju som att, alltså pro preferensaktier, att ja, men du är ju faktiskt före i förmånskön. Mm. Om i fall att likvidering av bolaget så är det ju mm. faktiskt Just det. en snabb över stamaktieägarna. Mm. Men det är ju sällan det som är, är problemet i realiteten. För Det är sällan de här går till någon form av eh, konkurs. Inte niro är ju i konkursen. Eller det nej, alltså? exakt, nej, exakt. exakt. Och, och det känns verkligen som en, så här, en formell rätt. Ja, för att, för den att, nyttjas aldrig i praktiken. För att du som sta stamaxelägarna kommer alltid köra det här eh, rakt in i kaklet, för att citera eh, men, vad som händer i regeringsbildningen. Då. <laughs> eh, nej, men de... de alltså, det är nästan aldrig som en likvidation slutar med att det blir några pengar över. Så att, att var man står i kön spelar inte då så himla stor roll helt enkelt. Nej. Du står i kön till någonting som är en, en tom skål ändå. Vi inte kassan. Liksom. Ja, exakt. Så det är inte så där jättebra argument Nej. för preferensaktier. Nej, däremot. Det som är ett superstarkt argument det är att du är först i kön till utdelningarna. Ja. För, för att, att Stammaxiägarna då, de, är också, de vill ju också avkastning såklart. Och det logiska sättet att få avkastning är att ta utdelningar, men det kan de då inte göra om de har klämt åt prefägarna. Just det. Så, så där Men då hittar de andra vägar. Jag funderar till exempel, vad händer med återköp? Vi, har, vi hade det här exemplet med avknoppning, gick ju alldeles utmärkt. Mm. Eh, Stamaktieägarna är ju påhittiga genom de är påhittiga. att skapa avkastning. Exakt. Men, Visst, Nu kanske jag minns lite fel, här, men finns det inte några preferensaktier som har inneboende villkoret att om, om de stryper utdelningen så ackumuleras den? Ja, det har alla. Alla har det. Ja, alla har det. fast väl lite, ol lite olika, eh, lite olika så att säga, straffräntor och sådana saker. Men, men i princip alla, vad jag vet, har den här ackumuleringsgrejen. Ja. Eh, men, men till slut är det ju som att du som preferensaktieägare har fodring Äh, så stor summa. Så att det, är, så att, ja, det, det är som har en fodring på, på Grekland. Liksom. Ja. De kommer aldrig kunna betala. <gör> <gör> Hur mycket fodring du än har så här, du får du inte lossna pengar. Ja, det spelar ingen roll. Det är den här uttrycket, du kan inte lugga en skalle. <gör> Passar in perfekt. och ja. ja, lite så. Och så är det ju nio till exempel. Att ja. De har ju en inrullad framför sig, en utdelning och en fodran på, på stamaktieägarna som är m, mer än vad det någonsin kommer kunna betalas. Ja. Så, så det, det är väl liksom akademiskt intresse. Mm. Medan med alltså när du då är i det här gränslandet som SAS till exempel har varit, då blir det rätt viktigt för dem att, att, att lösa tillbaka de här. Ja. För annars kostar det här onödiga pengar och, och, och så. Ja, men verkligen. Men om, om vi ska försöka koka ner det mm. eh, till eh, hur man som investerare ska agera kring preferensaktier. Going forward, 2019 och framåt. Mm. Vi har lite halvdyster utblick. Ja. Kollar liksom makroekonomiska pendeldrag. Så är det är klart att börsen tycks ju gå in i någon form av lite lågkonjunktursläge. Då, då attraheras man ju av mm. den här lite stabila utdelningen. Men stigande räntor eh, och, och ha koll på riskpremierna. Många är ju kopplade till bostadsmarknaden, mm. alltså bostadsutvecklarna. Där har vi också någon form av inneboende risk. Mm. Vi har haft en bobubbla, höga priser i förhållande till disponibel inkomst. Eh, är jag inne på det liksom rätt spår för att tänka risker? Ja, nej men jag, jag, ty jag tycker liksom... Eh, det är viktigare än någonsin, som man brukar säga, att tänka på risker. Nej, men det är alltid viktigt med risker. Men, men, men här, nu händer det grejer märker man. Vi ja. har till exempel Oscar Properties, som är ett bra exempel, som är i tidningen varje dag. Olika saker. Och Stamaktien har kraschat fullständigt. Där har preferensaktierna havererat också. Mm. Så här ligger en liksom förväntan om att det är en hög risk ja. för att man ställer in utdelningarna. Men de betalar de fortfarande. Så här står det och väger. Eh, och här ska man inte titta för mycket på direktavkastningen i procent utan fundera mycket mer på risken att de ställer in utdelningen ja. och göra en bedömning kring det. Inte bara lockas av att oj, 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 här ser det ut som man kan få över 10 procent. Ja. För det är liksom inte riktigt det, det du Får. Utan antingen får du mycket mer än 10 när den återhämtar sig till normal nivå. Mm. Eller så får du ingenting för att de ställer in. Så att, så att när, när direktavkastningen blir hög, då är det inte den du ska titta på. Utan då ska du snarare fundera på hur stor är risken för default? Eh, då är jag nere på kanske i värsta fall noll. Eh, och Hur stor är chansen att de, att de reder upp det här? Och Då kommer jag tillbaka till en, en, en normal, lite lägre då, direktavkastning. Och Då kommer jag få göra en vinst som är mycket, mycket mer än de här 10 procenten. Mm. Så det jag tolkar av det där är ju att så här, kanske till och med börja blicka mer mot fastighetspreffarna, mm. om man nu vill ha preferensaktier. Ja. Var lite försiktig med bostadsutvecklarna. För mm. Mycket försiktig skulle jag säga. För de, för de är ju så beroende av hur bostadsmarknaden ja. rör sig. Just det. Fastighetspreffarna, mycket kommersiella fastigheter, inte så jättepåverkade Nej. av den eventuella bostadsbubbla Just det. som vi har. Just det. Ja, men jag, skulle tänka, jag skulle tänka så här att, att Eh, när har tryckts ner en del så att direktavkastningen är hög, då är de inte längre preferensaktier Aj. rent konceptuellt. Alltså, för Då har de en uppsida som är mycket mer än de här procenten. Då kanske uppsidan är 40-50%. Jag tror till exempel att uppsidan i Oscars Properties eh, preferensaktier den vanliga, den kan vara 100%. Alltså. Mm. För att nu handlar det om 16 direktavkastning. Det normala för sånt här bolag kanske är 7,5. Mm. Det, det är alltså en dubbling de... av ja, aktiepriset i preferensen. Exakt. Om de rider ur den här krisen, då är det en dubblare. Så att det här är en högrisk vanlig aktie. Mm. Även om det står pr preferens på paketet så, att säga. Ja. <laughs> så ska man tänka på det som en, som en, en vanlig högrisk aktie. Så det, kan, det, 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 det kan vara en bra investering, men tänk inte på det som någon slags eh, safe. safe. <laughs> exakt. Nej, det är allt annat än safe. Så att, så att det tycker jag är takeaway away här. Att, ja. att, eh, eh, har du en låg direktavkastning, då är det en preferensaktie. Har du en hög direktavkastning, då är det inte längre en preferensaktie, utan då, tar du en, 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 då är det en helt annan karaktär på det här djuret. Mm. Och det är tillbaka till den här hybridgrejen, att det här är en hybrid som i vissa ögon är eget kapital, i andras ögon är lånat kapital och det där kan ändras lite med tiden. Ja, ja men får man koka ner det till någonting, så vill du ha trygghet och säkerhet? Mm. Ja, det vill jag. <laughs> ja, men det vill, det vill de ja, Det vill de flesta. Uh, men då är jag kanske inte ens, är så här, preferensaktier är inte uh, likamhetstecken trygghet utan då är det räntefonder du ska placera pengarna i. Utan eh, Preferensaktierna har en plats i portföljen för dig då som vill söka lite kassaflöde, mm. lite mer stabilare, om vi kollar på en del av mm. dem, långt ifrån alla. Eh, om vi nu då förutsätter att börsen och stamaktier har en lite medioker utblick. Mm. Men det är samma där, även om börsen nu går in i någon lågkonjunktur eller ekonomin går in i lågkonjunktur, det kommer fortfarande finnas vinnare mm. bland förlorarna. Jag mm. eh, vet inte vad jag försöker säga. Men för vi få som, eller jag får jättemycket frågor på preferensaktier. Eh, och Jag är inte negativ mot dem eller liksom så här förkastar dem helt. Mm. Men man behöver verkligen vara duktig på att plocka ut några och sen då, det är en del av ens total, mm. totala portfölj. Och Man behöver reflektera över varför jag vill ha dem. Ja, Jag skulle tänka på den som, som, som det är inte låg risk med, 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 med stor bokstav, så att säga, men, men det är lägre risk än många stamaktier. Mm. Ehm, och, ehm, antingen ska man ha något tydligt case runt varför man äger dem, eller så kanske man ska ha en liten portfölj och i sådana fall välja bland de här som ligger runt 6 och, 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 och vara extra försiktig om man tassar neråt där, där direktavkastningen är uppåt en 8 För då, då är det förknippat med att det är en hygglig risk här. Ja. Så att, så att vi, vi, börsplus, vi, vi har börjat skriva om preferensaktier. Ja, vi har gjort det lite då och då genom åren, men nu kommer vi skriva om det regelbundet och följa dem. Och vi kommer sätta ihop lite olika små listor på sådana vi gillar och sådana vi inte gillar och uppdatera det över tiden. Mm. Som jag tror skulle kunna vara... Liksom... Definitivt för den intresserade av preferensaktier. Ja. Bra, bra att kika in. Mm. Nej, men det, det är spännande som sagt. Och Jag tror det kommer finnas mycket det blir spännande att se vart det här tar vägen. Alltså, om det ska bli som på 30-talet, att de bör ut, eller om de kommer finnas kvar. Ja. En del av dem lär ju garanterat ut. Absolut, det, men det kommer nya också. Här, <laughs> det kommer nya också. Ja. Peter, jag tror att vi har vridit och vänt på varenda sten som finns gällande preferensaktier. Ja, vi, det, hittar vi fler så får vi, vi vrida på dem en annan, en annan gång. Du, det tycker jag yes. definitivt. Eh, och skicka med till er eh, lyssnare att eh, Diskutera preferensaktier. Hör de hemma i era portföljer eller förkastar ni dem? Få gärna igång diskussionerna lite så hjälper vi varandra. Och sen då SVD Börs Plus. Ni har ju en pref guide om man är prenumerant på SVD Börs Plus. Just det. Så är det här av extra intresse så kolla in det där. Annars så tror jag att det här var det bästa medskicket vi kunde göra för alla er då som är sugna på lite preferensaktier. Mm. Men också bra för er som ändå inte tänker investera i dem, att ha mm. koll på dem. För det kan ändå finnas lite guldkorn mm. här och var. Ja, och det, det är ett fenomen som, som har blivit rätt stort, Och, och eh, inte minst kring de här bolagen som har rätt stort säger, nyhetsvärde som är lite kul att följa in, i, i, i flödet. Jag menar, SAS är spännande, ja. Eniro är spännande, fastighetsbolagen är spännande, bostadsutvecklare är spännande. Som de, ofta när det är de här spännande bolagen, oaktat investeringscasen, så, så, så då brukar det poppa upp lite yes. Och det, det säger ju någonting. Ja. Det gör det. Om, äh, äh, det är lite spänningsmoment också. Även om nej. avkastningen inte är så spännande. Äh, nej, exakt. Äh, ska vi börja filosofera nu om spänningar? Och nej, nej, och så. nej, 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 nej. Äh, Peter, äh, jag tror att vi har hållit på ett litet tag. Äh, hoppas att ni lyssnare har fått med er äh, lite mer kunskap om prefaktier. Och sen så får vi väl se vad börsen 2019 bjuder på. Det gör vi. Om vi har rätt eller om vi har fel. Mm. Om det går upp eller om det går ner. Någonting. Ja, det, det kommer bli något av dem. Peter, stort tack att du är tillbaka och ni kommer få höra Peter fler gånger framöver. Kul! Tack Alex! Tack så mycket! Och lycka till med investeringarna så vet ni att vi hörs igen nästa vecka. Simma lugnt! Precis!